Jag hade ju skinnfirma. Mm. Det var ju Idbeck. Grönlandsskinn hette den som enskild firma. Och sen när det blev aktiebolag så hette den Skinwear Arne Öjas AB. Så jag uppväxt i på skinnfabrik. Doften av skinn och skinnkartonger och allt sånt där. Så att jag har väl rotat i lite gammalt material, lite gamla kataloger och gamla etiketter som jag har skannat och lagt in i datorn. Mm. Sen hittade jag även kataloger faktiskt på Tradera. Mm. Lite skinnkataloger från Malung som jag också ropade in och skannade. Mm. Jag tyckte det var ganska kul. Så att, jag insåg också att jag känner ju folk som vars föräldrar också har drivit skinnföretag och sånt. Som jag började kontakta när jag kom hem till Malung här. Och samla på mig lite mer och mer. Och till sist så var det så pass mycket jag tänkte att det här är säkert fler folk intresserade av. Mm. Så att då la jag ut det på internet. Mm. Och startade då med sidan som heter malingsskinn.se. Mm. Och till början med så var det väl ganska inte så hiskeligt mycket, men det fina med en internetsida är att du kan bygga på den och underhålla den och komplettera med material hela tiden. Vilket är det jag försöker göra också. Mm. Det är mycket intressanta bilder och lite filmklipp. Och du har några ljudfiler också med som är rätt så gamla. Jajamensan. Ja. Så det finns ju mycket att titta på. Ja, börjar man där så kan man snöa in ganska rejält. Här kan man snöa in rejält, ja. Sen har jag ju givetvis läst i sockenböckerna och Skinnare byggd och Erik Gärs bok om skinnindustrin och samlat information från olika ställen. Så jag har namnen nu på 235 skinnfirmer som har funnits i Malung. Mm. Och det är ju allt ifrån små enmansföretag där man satt och sydde ner i källaren, men med egen etikett och eget varumärke. Upp till de stora bolagen som Joffa och Fama och C.O. Eriksson och H.P. Eriksson och SP och så vidare. Mm. Så de flesta, jag tror att alla finns med. Siffran går lite upp och ner. Ja. Vissa företag inser man att oj då, det här är faktiskt samma företag. Mm. Och då går siffran ner lite och ibland hittar man något nytt som man inte har känt till sen tidigare. Det finns inget folk i världen som är så skinnmedvetna som svenskarna. I runt tal så räknar man med att var tredje svensk äger ett skinnplagg. Och i närmaste 2/3 av hela den svenska skinnkonfektionen kommer från Malung i Dalarna. I den här kommunen så har skinnhantverket gamla anor. Linné berättar om det i sin reseskildring från Dalarna 1734. Och går man ännu längre tillbaka i tiden, till 1500- och 1600-talen, så var folket i den här trakten kända för att vara särskilt duktiga i konsten att tillverka skinnplagg. Det här sväller ju givetvis när man håller på med det. Mm. Så när jag sökte information om skinnfirmerna så insåg jag ju att innan det här blev organiserat i industriverksamhet av den, så var det ju de vandrande skinnarna som gick i sina skinnagränder runt omkring. Mm. Och där finns det ju också information i sockenböckerna och allt sånt här. Och jag har försökt sammanställa det där och där är också över 230-240 stycken namn då på skinnare som hade sin skinnagränd. Mm. Så jag har åtminstone namn och var de hade sin skinnagränd. Mm. Vissa finns det fotografier på och lite mer information. Håll dig i skinnet, ja det är modellen. Klä dig i skinnet, det är någonting som slår. Håll dig i skinnet från morgon till kvällen. Skinnet, ja det är på modet i år. Skinnrock från Malung. Nappa från Malung. Kappa från Malung. Mocka. De tre första riktiga företagen här som startades i Malung var ju Bäckebröderna, Enne Andersson och SP Persson. Det sägs ju att det är de tre första företagen. Grundade, nu kan jag inte siffrorna rakt i huvudet, men det är 1880-tal någonting tror jag, som de grundades. Och där fick vi ju även på 1800-talet ett garveri här också. Ja, precis. Mm. Så det var det jag tänkte komma till också, att när man jobbar med skinnfirmerna så inser man att man kommer i kontakt med garveriverksamheten. Mm. Så jag har en sida specifikt för garverier. Mm. Det finns ju något som heter Malungs skinnindustriförening som var en gemensam reklamorganisation. Man försökte ju använda och marknadsföra sig med namnet Malung som var ju känt i hela Sverige. Mm. Så det gick man ihop och hade Malungs skinnindustriförening. Och där har jag också hittat en massa material, så det finns en specifik sida om det.
och hur man startade upp skinnarspelet och lite andra grejer. Mm. Och lite intressanta intervjuer de har gjort här. Ja, det finns mycket roligt att lyssna på. Också. Mm. Både filmsnuttar att titta på och ljudfiler att lyssna på. Mm. Och sen framförallt foton och framförallt gamla kataloger. Mm. Gamla kataloger och etiketter. Mm. Det finns hiskeligt mycket man kan grotta ner sig i. Blue shoes, blue nails, a blue dress that never fails. There's no color in the rainbow that my girl can't be. Skinnindustrin är det, men du har faktiskt fortsatt lite grann med lite mer saker också. Ja, det är lätt att snöa in på det här. Och det är ju i samband med att jag höll på att samla material för skinnindustrin. Så bland annat för Joffa var ju ett riktigt, riktigt stort bolag här. Så tog jag kontakt med Nismaria för att fråga om jag fick skanna lite skinnmaterial. Då. Mm. Och då kom, hon hade ju jättemycket Joffa-kataloger. Mm. Och då hittade jag ju då kataloger som inte hade med skinn att göra. Mm. De sysslade ju med mycket sport och det var ju plastbåtar och campingutrustning och hockeyutrustning och allt sånt här. Mm. Och via henne så kom jag i kontakt med Rolf Läkare som också hade en massa kataloger. Och då hade jag helt plötsligt en massa material på sånt som inte hade med skinn att göra. Mm. Och då tänkte jag, men ja, det här är nog också intressant för folk. Så då startade jag en sida som heter Malingsföretag, malingsföretag.se. Mm. Där finns det då från Joffa och Räck och Joffama till Norema, Normark, Brovakten kiosk, Nisch kiosken. Så det är också allt från stora kända företag till små kiosker. Mm. Sånt som jag tycker är roligt. There's no color in the rainbow that my girl can't be. Jag jobbade sedan, var det 2014? Ja, 2014 publicerade jag den här skinnsidan första gången. Och det var väl något år innan jag hade som sagt börjat samla och skanna på det här, de här grejerna. Ja. Nej, men det är jätteroligt. Det är superkul faktiskt. Ja. Hur går du vidare? Du kommer fortsätta att jobba med det här? Ja. Det här är ett projekt man aldrig blir klar med. Nej. Och man skulle ju kunna lägga ner hur mycket tid som helst på det här. Men du får ju en viss kunskap med det här. Får man absolut. Så du har haft lite föreläsningar också. Jag har haft föreläsningar både på Malings Rotary Club och på PRO och på SPF. Senast i veckan nu så hade jag en föreläsning på SPF i tisdags om skinnindustrin och på PRO igår om Malings företag. Ja, visst. Sen har det varit en intervju i Radio Dalarna och sen blev jag intervjuad för det här programmet Stil som var om Malung. Mm. Men den intervjun klipptes bort för de hade för mycket material. Ha. Jag har den inspelad själv men den blev aldrig sänd på radio. Stil sa du det? Stil, ja. Mm. De gjorde ju ett program om malingsskinn här i höstas. Mm. Ja, precis. Ja, men vad kul då. Och då du är uppe i Malung för du bor inte i Malung annars. Nej, jag bor i Helsingborg. Ja. Men jag är här ganska ofta. Jag jagar älg så är jag här på älgjakten. Mm. Sportlov som det är nu. Mm. Men sen, vi jagar inga älg då, eller? Nej. Nej, sportlov och sen åker vi hit till midsommar och sen kan det bli någon sväng under sommaren också. Så det här är relativt ofta ändå. Ja. Och då försöker jag planera in. Ringer folk och frågar om man kan få komma och scanna lite gamla foton eller material som är relaterat till företag eller till skinnfirmen. Ja, tack. Håll dig i skinnet, ja det är modellen. Klä dig i skinnet, det är någonting som slår. Håll dig i skinnet från morgon till kvällen. Skinnet, ja det är...